Hej alla brynäsare. Idag är det julafton och om några timmar så kommer jag att gå in på julbordet. Och jag kommer sitta bänkad för att bli kalenka. Det jag ser fram emot den här julen är att få hem till Kramfors och träffa min familj. Och är det något jag ser fram emot är att få spela annandags hockey i Gävle igen. Det är verkligen en speciell känsla och jag hoppas att så många som möjligt har det här på väg hit. Och framförallt så vill vi önska er en riktigt god jul till alla våra fantastiska supportrar som stöttar oss i hockeypodden. God jul. God jul.